Ja. Ja, ursäkta, jag hörde inte det. Nu har jag skogat lite, så det är lite mer ljus. Ska vi köra då? Vi kör den längst in till vänster, den röda som går in i skogen. Den har vi inte kört idag. Till vänster om den gröna till och med, eller? Ja. Jag har kört den någon gång. Ja, men då kan vi köra den. Vi går uppe på vallen. Ja, ja precis. Ja. Ja, vi kan köra den. Vad nej! Ja, jag blev blöt i skorna. This sucks. This sucks more. Det går då. Jo, den rullar. Den rullar fortfarande. Nej, jag satte igång den när vi gick av liften. Jävlar! Det gick det!